vet man vem det är som har gjort den här programvaran, EGR och DPF och AdBlue ska kopplas bort eller man erbjuder sådana lösningar, då kanske man ska dra öronen åt sig. Det finns massor av företag som erbjuder motoroptimeringar. Och tittar man på internet så ja, de skulle kunna se likadana ut faktiskt, de här företagen. Det finns de som är superseriösa och gör egna programvaror och testar och erbjuder maskingaranti och olika typer av säkerhetspaket. Men det finns också företag som laddar hem programvaror till bilar från andra sidan jordklotet utan att ens veta till vilken bil de är ämnade för. Jag tänkte vi skulle gå igenom 10 punkter som gör det lite lättare att välja. Och så att man får rätt programvara till sin bil och en välbeprövad programvara. Man kan börja med att fråga sig, finns det ens effektdiagram? Har vi ett exempel på ett effektdiagram. Där kontrollerades original effekt och original vridmoment. Och så jämförs det med den trimmade versionen, den optimerade. Och just här så finns det då flera olika effektsteg dessutom anpassade efter den hårdvara som man har. Man kan säga att det är ju liksom lite grunden. Finns det inte effektdiagram, ja då kan ju den effektsiffra som ligger på hemsidan vara helt påhittad. Det är ju jätteenkelt att bara skriva en hög effektsiffra helt enkelt. Axtider. Vad menas med axtider? Ja, har man tagit tiderna, har man kontrollerat hur fort bilen accelererar på väg. Det är ju trots allt det som är intressant. Hur mycket effekt det är i bilen är kanske mindre intressant i förhållande till vad gör det egentligen när du sen trampar på gasen ute på vägen. Vi har valt att mäta dessa intervallerna för denna bilmodellen och det skildrar en normal omkörning med den här bilen. 80-120, en omkörning utav en lastbil skulle man kunna tänka sig. Och på treans växel, man växlar ju ner och man vill accelerera så fort som möjligt. Här ser man skillnaden och det är ju en jätteviktig punkt. Vad blir skillnaden när jag gasar ute på väg? Sen har vi en annan sak. Egen utveckling. Utvecklar det här företaget sina egna produkter? Gör man programvaran själv? Har man egna utvecklare? Har man sin egen testcell? Har man testbilar? Alltså man skulle kunna fråga sig, vet man vem det är som har gjort den här programvaran som jag tittar på och som vill köpa? Det är en jätteviktig punkt. Erbjuder företaget effektmätning? Ja, då har man möjlighet att mäta effekten före och efter en optimering och kan se direkt om det är så att den uppfyller den effekten och det som angetts i marknadsföringen. Samma sak med axtider. Där kan man enkelt själv jämföra. Man tar originaltiden, mäter det med sin mobil och sen så tar man och trimmar bilen och så mäter man skillnaden helt enkelt. En annan fråga man kanske skulle kunna fundera över, hur länge har det här företaget funnits till? Ja, har det funnits några månader? Det kanske inte ens är ett företag utan det är en enskild person som bara lagt upp en hemsida. Där kan man ju börja titta lite grann hur gammalt är företaget. BSR har funnits mer än 35 år och det gör ju en hel del på förtroendet.
En annan sak som kan vara bra att titta på, det är den tekniska supporten. Och då har vi löst det så här att man kan helt enkelt ställa sina frågor inne på vår hemsida. Man går bara in på bsr.se/support och där kommer man i kontakt med de tekniker som har utvecklat programvaran. Så har man någon lite djupare fråga eller någon lite enklare, måste man ha batteriladdare när man programmerar sin bil eller behöver man inte det, ja då ställer man frågan direkt. Eller om man har hamnat i knipa på något sätt så då bara ställer man sin fråga i supporten. Och där besvarar man den direkt. En annan sak, trimgaranti. Erbjuder företaget trimgaranti. Alltså har man den här supporten, har man uppdateringar, alltså erbjuder man uppdateringar till den redan uppgraderade bilen. Har man en produktgaranti, ni vet BSR har ju PPC, ett system där man enkelt själv programmerar bilen. Har man garanti på denna produkten och kan man när bilen har blivit uppdaterad med en ny originalprogramvara, kan man då få motsvarande trimfil utav trimföretaget. Med PPC så fungerar det ju som så att den kommer automatiskt. Och är det så att inte just den programvaran finns på BSR-server så tar våra tekniker fram programvaran. Så det kan ta några timmar upp till någon dag. Maskingaranti då. Erbjuder företaget maskingaranti? Ja, det är ju ett tecken på hur gärna man vill stå bakom sin produkt. Så att om man har en produkt som man gärna vill backa upp, ja då finns ju möjligheten att erbjuda maskingaranti. Och då tar den drivlinan. Gå gärna in och titta på BSRs hemsida så ser ni vad som gäller. Där kan man teckna maskingaranti för bilar som är upp till 4 år. En annan sak som man kan kolla efter, det är, har företaget egna produkter som är anpassade för den här programvaran? Eller man kanske har gjort kombinationer det vill säga olika effektsteg. Om vi tittar på denna bilen här, detta är en Volvo V60 diesel, så finns det olika effektsteg. Där har vi 2 stycken olika programvaror, varav den ena är lite häftigare och lite roligare. Sen har vi steg 2, det innebär att man även byter avgassystemet, och där har vi ett egenutvecklat Sportflow som man kan kombinera med. Steg 3 då är det mer hårdvara, och steg 4 så är det ytterligare saker som man byter. Erbjuder företaget sådana saker så att man i framtiden har möjlighet att uppgradera ytterligare, eller är man fast vid det effektsteget som man köpte från första början. En annan sak så är det ju avgasreningen. Alltså hur företaget ser på det här med miljön. Är det första man får höra när man går in på deras hemsida eller pratar med dem i telefon att EGR och DPF och AdBlue ska kopplas bort, eller man erbjuder sådana lösningar, ja då kanske man ska dra öronen åt sig, för att det skildrar ju lite grann hur företaget ser på det här med miljön och den miljö som vi och våra barn ska leva med i framtiden. Vi var inne på det tidigare, kunna svara på tekniska frågor. Det är ju högst grundläggande. Har man en fråga om det här trimmet som man har valt,
Hur hög blir avgastemperaturen? En väldigt specifik fråga. Och det kan bara det företaget svara på som har utvecklat motoroptimeringen. Hur högt blir landtrycket i förhållande till original? Den frågan kan endast den som har utvecklat trimmet svara på. Så det finns en hel del saker som man kan titta på, och detta gör ju att man kanske inte ska titta bara på den höga effektsiffran eller det låga priset. Det finns mycket mer saker att jämföra. En hög effektsiffra innebär ju inte att man ens kan uppnå den här effekten. Men är det så att man kan backa upp det så att säga med effektdiagram, accelerationstider och med en teknisk support, man kan svara på frågor, och man har utvecklat optimeringen själv i testcell under de förhållanden som man tänker använda bilen. Det är ju högst grundläggande. Jag hoppas att detta underlättade för er att kunna välja företag. Har ni några extra frågor när det gäller detta, skriv gärna det. Vi försöker besvara så fort vi kan. Så skriv, och glöm inte, dela gärna det här inlägget, och naturligtvis så måste man ju likea det om man tycker om det. Har ni tittat så här länge, då tycker man ju om det här. Och prenumerera så missar du inte nästa. Ha det gott!